Två skott avlossades vid Dekorima-hörnan. Ett skott träffade Olof Palme i ryggen. Det andra skottet träffade Lisbeth ytligt. Skottet strök längs hennes rygg och skapade ett hål både i mockajackan som hon hade och i blusen. Och skapade ett 2 eller 3 millimeter djupt sår i hennes rygg längs med ryggen. Vid skulderbladen verkade som. Vilket skott avlossades först? Utifrån vad vi vet om kulan som dödade Palme, Olof Palme, kan han inte ha stått på benen efter att ha blivit skjuten. Han föll i marken direkt. Han hade ingen spänst i benen. För det centrala nervsystemet har i så fall krossats. Vi vet att kulan gick genom ryggraden högt upp. Såg ögonvittnen honom falla vid andra skottet, då har sannolikt den första kulan som avlossades gått mot Lisbeth. För Olof Palme hade inte kunnat stå på benen efter att kulan hade träffat honom. Om han besköts av första skottet, då kan ingen ha sett honom stå upp vid det andra skottet. Så frågan är, finns det vittnen som ser honom falla efter andra skottet? Det verkar som att inget vittne såg någon ligga ner vid det andra skottet. Då borde det vara så att första skottet är det som har snuddat vid Lisbeths rygg. Man kan kritisera den här teorin att första skottet skulle ha gått mot Lisbeth Palme och det andra mot Olof Palme. Och enligt mig så verkar den här kritiken koka ner till hur korrekt man ska uppfatta ögonvittnena. Det finns ju 2 personer som så att säga dök ner i samband med skotten. Lisbeth Palme och Olof Palme. Om skotten har fallit ganska snabbt så kan det vara lätt för vittnen att förväxla rörelserna. Alltså att Olof Palme störtar ner och att Lisbeth Palme böjer sig ner efter honom. Man kan blanda samman de här intrycken i stundens hetta så att säga. Lars Borgnäs är ju en person som har fört fram den här teorin att det måste vara så att Olof Palme sköts med det andra skottet. Och han resonerar rätt så logiskt tycker jag. Men samtidigt, logiska resonemang kan ju leda fel om premisserna är felaktiga. Och premisserna är ju lite diffusa här. Det vi har är ju ögonvittnen som har pratat med en polis och det kanske inte har tecknats ner ordentligt. Eller de kanske själva blandar ihop det när de minns skottordningen. Men man kan ju ändå, i alla fall för en kort stund som den här filmen, fundera på om det är så att Lisbeth har träffats av den första kulan. Då kan man ju fråga sig varför det är så. Skulle skottet döda henne eller skrämma henne? Skulle det döda henne, ja då har ju mördaren misslyckats. Var skottet avsett att skrämma Lisbeth Palme? Till vad i så fall? Till tystnad. Frågan är ju då, skulle hon inte bli skrämd bara av att hennes man har blivit mördad så att säga? Skulle inte det vara nog? Och vad är det hon ska bli skrämd till? Är det tystnad? Ja, i så fall är ju frågan om inte ett dödande skott mot henne hade varit en större säkerhet för mördaren. Det verkar ju som att han har skjutit ett skott mot henne men inte skjutit ett skott till. Han har inte brytt sig om att hon levde efter skottet. En teori som Lars Borgnäs för fram är ju att det kan handla om en flash and bang-taktik så att säga. Det är ju hämtat från krigsföring vad jag förstår, att man slänger in en speciell granat i ett rum för att paralysera motståndaren. Om du slänger in en granat som blinkar och smäller väldigt högt så kan det passivisera motståndaren och du får några sekunder på dig att förflytta dig in i rummet, kanske med en hel styrka. Och då skulle i så fall det vara så att skottet mot Lisbeth ska utgöra någon slags flash and bang granat i överförd bemärkelse, så att Olof Palme ska passiviseras när det smäller ett skott bredvid honom som träffar Lisbeth, eller som överhuvudtaget
smäller nära honom, oavsett vad syftet är med det. Eller oavsett vem målet för skottet är, så att säga. Och man kan fråga sig varför man skjuter ett flash and bang skott, så att säga, som går så pass nära Lisbeth så att det egentligen nästan med någon centimeters skillnad kunde ha varit dödande. Men jag tycker egentligen också att en flash and bang taktik här känns onödigt och väldigt riskabelt. Det är väldigt riskabelt att avfyra ett sådant skott när man faktiskt har chansen att sätta ett skott direkt i Olof Palme, om det nu är han som är det primära målet. Då bör man inte skjuta ett flash and bang skott överhuvudtaget. Det finns ju då också risker för mördaren att fler ska se honom om man skjuter onödiga skott. Och det här förutsätter förstås att Olof Palme är det primära målet för attacken. Det är vi nog många som förutsätter. Vi kanske inte borde förutsätta det. Det är möjligt. Vi vet ju inte. Vi har ju inte ett uppklarat mord där vi vet precis vad som har varit målet. Men vi förutsätter kanske det. Ett tredje alternativ för det här skottet mot Lisbeth, det är ju om det har varit ett vådaskott. Ett misstag. Ett skott som har gått av i all hast. Vissa tycker att detta utesluter då tanken på en professionell mördare som har vetat precis, haft full kontroll över situationen. Oavsett vad, om det här skottet har varit avsett för Lisbeth, så har det ju tytt på att mördaren möjligen har misslyckats med någonting. Om det inte var ett vådaskott, så måste man nog förklara varför Lisbeth skulle undanröjas först. Och i så fall, varför lät mördaren henne ändå leva bara några sekunder senare? Varför var det i den ena sekunden viktigt att döda henne och i nästa sekund var det inte viktigt? Kan hon ha ändrat sig under de här sekunderna? En tanke som jag har är ju om det är så att han har varit lejd att mörda båda, men att han kanske ballade ur inför att döda en kvinna, Lisbeth. En försvarslös kvinna som kanske vände sig mot honom i samma stund. Han kanske nöjde sig med att ha dödat en av dem. Det viktigaste målet. Jag vet inte. Det verkar ju så att mördaren står kvar någon sekund för att verkligen se så att Palme är död. Om skottet mot Lisbeth Palme hade varit viktigt för honom, så hade han ju här haft chansen att göra färdigt uppgiften och skjuta henne också. Men det verkar som att han granskar inte henne, utan han verkar ha granskat om Olof Palme är död. Och sen har han lämnat platsen utan att skjuta fler skott. Frågan är, hur kan han vara så säker på att Lisbeth Palme inte ska kunna peka ut honom? Han verkar ju obrydd över hennes närvaro i sammanhanget. Det här verkar vara en trygg mördare som lämnar platsen i trygg förvissning om att Lisbeth Palme inte ska peka ut honom. Han hade ju kunnat skjuta henne och bli helt säker på den saken. Jag är nog böjd att tro att det här skottet mot Lisbeth Palme är ett vådaskott. Jag tycker inte det finns någon bra förklaring varför mördaren skulle prioritera ett skott mot Lisbeth Palme i första skedet, bara för att sedan ändra sig. Han har ju faktiskt chansen att göra färdigt sitt uppdrag i så fall. Men min fråga är ju, vad tror ni som lyssnar? Eller om du som är mördare lyssnar, så får du gärna också höra av dig och berätta.